på nu, jävla fitkomma. Okej, okay. Put the fake smile on. Hela haters and faders and lovers and mitt emellor! Alltså häromdagen så var jag på H&M med min lilla brorsan. Och vet ni vad han gjorde? Ni vet när man ska testa trosor och sånt. Eller i alla fall bikinitrosor. Så finns det så här ett sånt litet skydd på trosorna. Mm. För att man inte ska... Ni fattar. Då tog han det skyddet och låg på sin mun. Han kanske inte inser att hur många kvinnor har haft sin fitta på det skyddet. De börjar i tidig ålder, förstår ni. Förresten, tack till alla som kom fram på Emporia och Center Syd. Alltså jag blir jätteglad när ni kommer fram och vill ta bilder när ni ger choklad, när ni ens pratar med mig och ger massa fina teckningar och sånt. Alltså det betyder verkligen jättemycket och det är liksom ni som får mig att vilja kämpa och det är ni som gör så att jag står här idag. Och ja, ni betyder jättemycket, så tack så jättemycket. Och jag är också glad för alla fina grejer ni skriver till mig. Jag ska försöka svara alla, men det är jättesvårt. Gud vad jag läcker känd. Jag kommer inte prata om detta för mycket för jag kommer börja gråta. Alltså för jag blir jätteglad. Alltså jag typ börjar gråta för att jag blir så glad. Ja, ni kan tycka jag överdriver, men whatever. Jag måste bara visa världens coolaste grejer jag fick av ett par fans. Alltså på riktigt. Det var tre tjejer som kom fram och gav mig dessa. Ser ni vad det är? Alltså det är chokladörhängen. Det är såhär som en chokladkaka liksom. Och så är det såhär någon har bitit på dem. Alltså de är skitsnygga. Jag tycker att visa dem på för att alltså. Jag gillar inte att visa öronen. Alltså öronen är jättefula. Häromdagen står jag 50 Shades of Grey. Och alltså. Är det bara jag som tycker den är jätteläskig? Alltså jag tänker inte spoila någonting för att jag. Det är så störigt när folk spoilar. Alltså jag blir så arg. Jag satt typ hela filmen och bara. Så vad gör de? Vad gör han? Alltså vad händer? Idag ska jag i alla fall berätta några saker jag är rädd för. Och så ska jag göra en snabb liten haul på Dresslink. Jag sätter lite i samma video för jag vet inte att det ska bli för mycket hauls och sånt där. För att det är fett trädigt. Första saker jag är rädd för är mörker. Alltså jag är verkligen jätterädd för mörker. Alltså det är... Liksom alltså ser jag ett mörkt rum, jag kan inte gå in där. Alltså om jag måste, till exempel om det är ett choklad där, då måste jag ju gå in där. Men alltså det... Jag är rädd att jag ska stå en clown eller typ The Grudge. Jag måste kolla bak när jag snackar om sånt här för det känns, alltså det känns som någonting speglas i min lins här att hon typ står där. Nej vad läskigt! Andra saker jag är jätterädd för, alltså verkligen jätterädd för, är silverfiskar. Och nej, ni behöver inte skratta för att hade ni sett en silverfisk kan ni också varit rädda. Alltid när jag ska städa mitt rum, städa mig riktigt noga, då kommer det alltid en silverfisk och typ klättra upp på mig! Men gud vad äckligt rum du har, städad vänlig. Nej det gör jag faktiskt inte. Åh det är så äckligt med silverfiskar, alltså de är så läskiga. Har ni sett en närbild på silverfiskar? Look at this. Åh, en gång skulle vika kläder och så var en silverfisk på mina kläder. Alltså jag skojar inte nu. Jag sprang ut och jag fucking grät. Ja ni kan tycka jag överdriver men alltså herregud. Sen är jag så jävla rädd för föräldrar. För att ni vet när man är hemma hos en kompis, nu var det ett tag sedan men alltså. När man är hemma hos en kompis. De frågar typ så här: vill du äta här? Sen sitter man där och käkar med dem. Frågar dem, alltså det värsta polisförhöret och bara matar med frågor. Man bara, okej! Jag vet inte vad det är som är så jävla läskigt med dem, men jag är så jävla rädd för andras föräldrar. Alltså det är typ skälet till att jag inte kan gå hem till någon. För att jag är så jävla rädd för deras föräldrar. Alltså ni förstår inte. Nej, de är läskiga. Sen är jag också så jävla rädd för sniglar. Alltså om jag går på en fridfull, trevlig gång. Så ska det alltid vara en fucking snigel där. Och så bara står den där man bara. Nej, don't touch me. Börjar seriöst gråta när jag ser en snigel. Alltså det är så jävla illa. Alltså ni får fan inte skratta åt mig. För det är fan inte snällt. Och vet ni vad min bror alltid gör mot mig? Alltid när jag typ är rädd för sniglar sådär. Då ska han ta upp en snigel och kasta mot mig. Alltså det är fan det värsta jag varit med om. Alltså när han gör så. Just i den sekunden känner jag bara. Okej, jag dör hellre. Alltså jag dör fucking hellre än det här. Alltså tror de seriöst att de är söta? Jävla snigelslemsbajskorvar. Sen är jag rädd för clowner. Det har jag typ sagt i varje video. Men alltså jag är så jävla rädd för clowner. Alltså de tror på gud att de är så jävla roliga. De bara kommer där med sina fucking fula ballonger. Och bara hej alla små barn. Alltså vad gör du seriöst? Du är inte rolig någonstans, alltså. Du skrämmer iväg barnen, det är meningen att du ska vara snäll mot dem. Men du skrämmer ju fan iväg dem med ditt jävla face. Don't touch me, you little clown. Sen är jag så jävla rädd för trånga utrymmen, alltså. När jag ser barn gå igenom en sån här tunnel eller en sån här tunnelrutschikana. Alltså jag blir så jävla rädd i mitt huvud. Hade jag gått in i den, jag hade fan fastnat. Har ni sett kanske chokladfabriken? Han åker upp i sånt rör och han fastnar. Jag klarar fan inte av den sekunden av filmen för att jag, nej. Jag klarar inte av det, jag kan inte kolla på det. Jag bara, nej! Nej, jag klarar inte av trånga utrymmen. Alltså, nej, det går inte. Sen är jag rädd för tvättstugetanten. Nu undrar ni bara, vem fan är tvättstugetanten? Men alltså, jag tvättar ju på natten.
Eller jag tvättar kläder. Så är jag inte en underbar dotter som tvättar familjens kläder. Och i och med att jag har sömnproblem så tvättar jag på natten. För då är där ingen. Tror jag. Men då kommer den jävla tvätthäxetanten. För hon ser ju att jag har tänt där inne. Så kommer hon där och ställer sig i fönstret och bara... Alltså jag blev så jävla rädd. Alltså vad gör hon? Ska inte hon gå och lägga sig? Herregud. Det är sent för henne att vara uppe. Låt mig tvätta mina kläder i fred för helvete. Okej, nu ska vi inte gråta. Alltså sen, alltså ni får inte ta detta som taskigt eller så. För jag menar inget illa. Alltså jag älskar, han gör jättebra musik och sånt där. Men jag är så jävla rädd för Michael Jackson. Alltså jag blir så rädd fan. Men alltså tänk själv, om du skulle sova. Och sen när du vaknar så står Michael Jackson där. Alltså no offense mot honom, jag älskar hans musik. Ni får inte ta det fel eller någonting. Men ni kan väl ändå hålla med om att han ser lite läskig ut. Jag vet inte om det är hans ansikte eller om... Jag vet inte vad det är, men han är så jävla läskig. Bara för att jag sa det kommer han fan hemsöka mig. Ta tillbaka det! Förlåt Michael! Förlåt! Jag tar av min grepp så det reflekterar ljuset på något vänster. Jag ska köpa en studielampa. Sen är jag så jävla rädd för kukar så jag vet att det är många som bara... Men fan gumman... Det är bara för att du är oskuld och du har aldrig testat att ha en kuk i dig. Det är det skönare som finns. Nej. Alltså förlåt men ni måste acceptera min åsikt. Jag är så jävla rädd för dem. Men tänk dig själv. Om du skulle bada. Till exempel. Och sen bara dyker upp en kuk ur avloppet. Bara. Har inte du blivit fett jävla rädd då eller? Jo jag säger ju det. Kukar är jätteläskiga. Sen är jag också jätterädd för långbens. Alltså jag kan klara av håriga stora spindlar. För de ser bara gulliga ut. Men alltså långbens. I can't handle it. Ser jag en långben, jag börjar gråta. Ser en hårig spindel, fy fan vad. Alltså jag hade bara, åh hej lille vän. Vill du kramas? Jag är också jätterädd för spöken. Alltså jag vet inte om jag tror på dem. Men när jag hör historier om spöken, då tror jag på dem. För tyckte väl att kameran satt lite konstigt. Jag är jätterädd för spöket, alltså. Jag är jätterädd för spöken för att alltså de är... Varför gjorde jag så för? Hallå, vad är de här till? De är så jävla onödiga. De stör bara. Jag vet att man kan klippa av det, men vem har tid för sånt? Jag har sett typ så här Scooby-Doo och då finns det mycket spöken. Och jag blir rädd för det, så jag vet att det är ett barnprogram. Men hallå, det är jätteläskigt. Sen är jag rädd för anden i glaset. När jag gick i skolan innan hade vi så här anden i glaset på skoltoan. Jag vet att många kommer bara, men alltså, psyket fuckar en så att man flyttar den av sig själv. Men alltså... Nej, det var inte så. Jag tänker att du berättar om det för att anden sa till mig om du berättar detta om någon kommer jag göra något hemskt och jag är rädd för det. Sen är jag också rädd för att när man sitter på dass att det ska typ bli stopp i toan. Så helt plötsligt bara bubblar massa krabbor upp och typ kniper dig i röven. För att man kan inte lita på avloppet. Avlopp leder till havet, som Hitta Nemo brukar säga. Sen är jag rädd för att duscha, så jag duschar aldrig längre. Det enda jag får göra är att bada liksom. Ett, för att jag alltid trillar i duschen. Två, för att, det är det jag ska komma till. När man duschar så blundar man typ automatiskt. Och jag är så jävla rädd att när jag öppnar ögonen ska det grudge stå där. Eller typ att, du vet när man duschar, att man gör så här, man duschar lite så här. Så bara kommer hon med sin hand här och bara smeker mig. Men gud vad pervers jag är. Är inte ni också rädd för det om ni blundar i duschen och sånt? Någonting kommer ju hända. Nej, skoja. Gud, vad skrämmer jag nu. Det kommer gå bra. Sen är jag också skiträdd för att chokladen ska ta slut. Jag tror ni vet det redan. Men jag vet inte hur jag skulle klara mig utan chokladen. Alltså jag vet att ni typ sitter och skrattar åt mig bara. Alltså shit vad hon överdriver om allting. Men alltså alla har sina rädslor. Det är... It's time för att erkänna det nu. Man kan inte hålla sånt inom sig. Jag vet att det står i tidningen överallt att chokladen ska ta slut. Men sen säger folk till mig att det är fake. Sen säger de att de inte är det. Så jag vet inte vem jag ska lita på. Men jag bryr mig inte. För just nu äter jag choklad och jag är lycklig. Sen får vi se hur det blir då. Men det tar vi då. För jag vill inte prata om de problemen nu. Sen jag är jätterädd för släckkalas. Alltså jag klarar inte av att när jag ska sitta där och öppna presenter på julafton eller på födelsedagskalas och sånt. Att de sitter så här intill på mig. Det är precis som de bara... If you don't like my present, I kill you! Det var de grejerna jag är rädd för. Nu ska jag bara visa snabbt vad jag har köpt från Dresslink. Det första jag har köpt är sminkborstar. Till ögonen typ. Och sen så är det till ansiktet. Jag vet inte vad jag ska ha dem till men... Jag tyckte de var fina, de är jättemjuka. Fast de klår inte de rosa som jag köpte innan. Men dessa verkar jättebra faktiskt så att... Mm. Sen köpte jag ett par morgonskor. Som många av er vet så har jag en stitchdräkt och... Ja, när jag beställde den så tänkte jag beställa såna här, men det blev inte av. Men nu har jag dem, och de passar perfekt. Som ni vet också så har jag spräckt min stitchdräkt i röven, som jag gör med alla mina fucking byxor och grejer. What's wrong with my asshole? Sen köpte jag en tröja.
så står det Mikael. Nej, det gör det inte. Tova, har du tämligt crush på Mikael eller? Nej, det står Michigan. Jag vet inte vad det betyder, men den var jättesnygg och den är jättemjuk. Och så är det så här grönt på armarna. Sista grejen jag beställde är en jacka. Och det är en jeansjacka med en sån här. Jag blev så där nöjd. För att jag tycker själv att alltså, den verkar jävligt skabbig. Det har redan kommit så här knottor på armarna och nu har jag fått sätta säkerhetsnålar här för att den här kapuchongen. Och ja, jag säger kapuchong, det heter inte luva, det heter kapuchong. Den, alltså knapparna åkte för fan av. Eller alltså, nej, de åkte inte av. Men alltså när de satt fast så bara drogs, alltså så fort man rör den så bara åkte luvan av. Varför sa jag luva, det heter kapuchong? Ni förvirrar mig. Liksom. Alltså jag kommer ha den uppkavlad för att jag tycker att armarna är riktigt skabbiga. Alltså ni kommer inte se det i kameran, men de ser så jävla skabbiga ut på nära håll. Men annars är jag jättenöjd med den. Den är jättefin och jag har länge velat ha en sån. Men ja. Det var faktiskt allt jag köpte från Dresslink. Och jag tycker ni ska kolla in den sidan. Som jag sagt i mina andra videos. På när jag har köpt från New Dress. Breastskull. Sen direkt och alla dem. Ni kan kolla dem. Så har jag snackat mer om själva kläderna och sånt där. Och leveranstid och sånt där. Och frakt och shit. Så ni kan kolla dem, för det känns ju onödigt att jag sitter och babblar om det liksom varje sån här video när jag gör en haul. Så att kolla dem om ni vill veta det. Och ja, men jag är faktiskt jättenöjd. Förutom att den tror jag var lite skabbig, men that's okay. Hoppas ni gillade den här videon och att ni tyckte den var jätterolig. Och det är min tumme. Varför säger folk att jag har en skomakartumme? Det här är en normal jävla tumme. Man kan inte ha tummen upp om man gör så här. Då blir det liksom ingen äkta tumme upp. Det ska vara så här. Hoppas ni gillade den här videon och att ni tyckte den var jätterolig. Vänta, det har jag redan sagt. Jag skojar med det. Puss, hej då mina söta små sötnysar. Kom ihåg att jag älskar er. Shit, vad rädda ni skulle bli för er om jag kom till er mitt i natten och bara... One, let's go. One, let's go. One, let's go.